Jag anar knappast hur trött jag är. Hihi, kan dock ej bekänna utan fara. Du fick ju ett ej där. Kan dock ej, sa du. Sa jag? Ja, då tar vi det från början. Tar vi det igen. Ja, jag räknar in bättre. Jag räknar in. Ja, gör det. Du är bättre på det. För det, vi stakar oss annars. Du är inte van. Du har inte varit med lika mycket jazzkonsert. Nej, inte alls. Ska du räkna in så läser jag titeln och så läser jag allt samt. Och jag säger bara 3-4. Ja. 3-4. Desperatistisk sonett. Jag anar knappast hur trött jag är. Hihi, kan dock bekänna utan fara att tröttare kan ingen vara än den som älskar er, ma chère. Jag ville vara där jag icke är, och där jag icke är kan jag ej vara. Hihi, jag vet ej hur jag ska förklara utan sorg jag ganska sorgsen är. På vad ni frågar kunde man ju svara, jag kan ej läxan som ni lär. Min sorg är min, hihi, jag henne bär, och det är min sak att min sorg bevara. Och fråga någon vandringsman, vem ligger där? Så svarar du, hihi, han ligger bara. Den satt som en smäck. Den satt som en smäck. Ja, då lyssnar vi på det.